Hej och välkomna till Songs utan art, mig Annika Göran Rodell och min vlogg om konst och ledarskap och samtal i den blåa soffan tillsammans med min mamma Gerd Göran, konstnär, 105 år. Och jag vill också säga att om ni är intresserade och vill ha lite mer än bara den här vloggen så kan ni prenumerera på vårt nyhetsbrev. Du hittar det i länken som finns här nere under. Så titta där och anmäl dig gärna till vårt nyhetsbrev. Då mamma. Ja, god morgon Annika. God morgon. Jag hade lite lust att prata om relationer idag. Ja, och vet du vad? Din kropp består av 70% andra varelser än du. Och är jag det? Så man undrar ju vem som är jag, vad är med jag? Det är en massa olika ämnen, eller vad ska jag säga, olika varelser som har kolonialiserat sig på dig. I magen och överallt. Och samlat sig, jaha. Så du har ju en massa relationer bara inom dig, i ditt levande system. Som du behöver upprätthålla genom att äta mat som... Alltså all vår mat, en morot som består av mer än 2600 olika ämnen. Oj. Livsmedelsverket säger att det bara är 27. 2600 ämnen. Och alla de ämnena har ju receptorer i din kropp och i de här varelserna som tar emot. Och som har lärt sig hur de ska samarbeta för att du ska få att du ska kunna tillgodogöra dig den där maten. Ja, det är så sammansatt så man förstår inte. Det är ju mycket märkligt. Ja, men visst är det häftigt. Men ja, då tänkte jag också att det där med relationer är ju också... Alltså det har ju slagit sönder många relationer till naturen, till jorden. Till allt det som egentligen är vår plats på jorden och vår natur. Det är väldigt många som inte ens vet var... olika råvaror kommer från till exempel. Men vad är det detta att vi ska ha så bekvämt eller vi ska... Varför har vi kommit så helt ifrån? Ja, men vi behöver ju inte göra vår mat längre. Nej, det är ju vi sant. Vi kan bara gå och handla den och då är ingen som bryr sig om vart den kommer ifrån. Man bara går till affären. Men jag tänkte på, jag kommer ihåg en historia du berättade just det där med att skapa relation till den platsen och till den naturen man bor på. När ni flyttade hit. Ja, jag kände ju inget. Vi kom till 53 och då jag tänkte, nej men jag ska sätta mig och måla varje blomma för det var så väldigt, här i Bergslagen var det så örtrikt. Och så Niklas var ju alltid intresserad av all natur. Så när han såg att jag började bli färdig med en blomma på min tandarbete. Då plockade han en ny och bytte i glaset. Så hela tiden kom Niklas med en ny blomma. Och det där blev en väldigt fin upplevelse den där hösten. Men du satt alltså då och lärde känna och skapa en relation med den här blomman genom att brodera varje stygn av den. Ja, den kom in på livet. Och sen har blommor betytt väldigt mycket för mig. När jag ska måla så vill jag uttrycka blommornas... Var de finns och vad jag kan få ut av dem. Och deras väsen kanske? Ja, jag vet inte. Jag kände mig ett med alltet när jag stod där ute. Jag har förstått att när det blir en känsla i en bild, då har man varit i det där alltet. Men är det också att du har varit i naturen i sig också? Eller? Ja, jag menar man står ute och målar och blir så... man blir ett med hela sin omgivning. Jag kan inte förklara det, men man försvinner in i naturen där jag står och målar.
Men är det också ett relationsskapande? Ja, det är en väldigt stark känsla att vara ett. Men man förglömmer sig själv och man känner att man är med om ett stort ögonblick. Att stå ute och försöka återge vad man ser och få den där känslan. Och jag vet när jag vände mig om för att gå hem med bilden, så var alla färger så förstärkta. Alltså jag kan minnas det än. Så blått, så gult. Så allting var så förstärkt. I alla fall i en 10 minuter på vägen hem. Så var, det påverkade mig rent fysiskt. Det låter som en lycklig upplevelse. Ja, jag har sett efteråt att det blev känsla i dem och många människor vill ha de här bilderna kvar hos sig. Ja, de kommer inte så ofta ut på andrahandsmarknaden. Nej, man vill ha dem. Och det var... Jag nådde ganska många. Så där är ju relationen. Att verkligen sätta sig in, tänker jag. För att du har ju ofta gått också på samma... Du har gått, sett samma motiv många gånger och fångat det på olika sätt. Det skapar ju också en väldigt... Det är som att man får in hela den där... Vad ska jag säga? Horisonten och konturerna in i kroppen. Att ja. Man verkligen lär känna någonting. Ja, jag tycker hela tomten och omgivningen är mitt. Jag har gått in det, jag har målat in det. Och jag har lyckan att få bo kvar här. Men tänk då vad det betyder att få ha den kontakten med en plats. Det gör ju någonting med att du också vill bevara den, eller? Absolut, det är ju klart. Betyder det någonting också för att ta hand om den eller att vilja sköta? Eller? Absolut, men... Man får ett ansvar för en plats som man har gått i så mycket och som har gett så mycket. Vill man göra sitt bästa för att bevara och göra det bästa för platsen? Ja, jag tror att vi behöver bygga många fler relationer till platsen, till naturen, till vår egen kropp och varandra. Ja, bara det att man går ut och ser och omfattar. Varje dag upplever och omfattar så tillägnar man sig och ger platsen att den finns. Mm. Vad bra. Ja, men då stannar vi där. Ja. För det är ju väldigt meningsfullt att ha många olika relationer. Både till olika människor med olika åsikter, till naturen, alla dess skiftningar, till sig själv och sina tankar och känslor. Men man får också anstränga sig lite för att bevara den här samhörigheten. Men det ger också någonting. Det ja, tar det inte ger bara. Så att det är ju, man... Det ger så mycket som man vill ju få behålla den. Ja, men det som du berättar om din upplevelse, att du var så lycklig i det där. Ja. Och så lycklig kan man ju vara i många olika tillfällen när man är i relation med saker. Ja, det är viktigt. Så släpp era... Nu är det ju bra, nu ser ni ju oss på en dator eller en mobil eller så. Men det kan ju också vara bra att stänga av den där datorn, mobilen och bara gå ut. Och känna på vinden i ansiktet och solen och lyssna på de ljud. Och känna tacksamhet. Och känna tacksamhet. Ja. Hej och tack för att ni har varit tillsammans med oss idag. Och vi hoppas att vi ses igen om 2 veckor. Så hej då! Hej då!